helt grym. Mm, tack så mycket. Mm. Varsågod. Jag ska alltså, som ni hörde Marcus säga, min presentation nu kommer egentligen vara en bra introduktion till hela den här dagen, men vi tar den lite längre in. Det innebär också att ni kan ha lite grann av det som Marcus sa i sin dragning som fond till det som jag kommer säga. Jag kommer nämligen prata en del om tekniken, vad egentligen molnet är, vad vi pratar om när vi pratar om molnet. Och den mjukvaran, de programmen som vi använder när vi använder molnet. Men jag kommer ägna väldigt mycket tid åt ge exempel på hur molnet samlar in data om oss och hur den datan används ur ett integritetsperspektiv. Och sen kommer jag avsluta med att fundera lite grann vad det får för konsekvenser för mig, för er och för era elever som internetanvändare överhuvudtaget. Hur ska man förhålla sig till att det ser ut så här när man använder internet idag? Men vi börjar här ungefär med samma bild som Marcus hade i sin faktiskt, nämligen att molnet som vi pratar om molntjänster, vi lagrar information i molnet, vi använder molnet. Det är ett fluffigt begrepp. Men molnet är faktiskt oerhört konkret. Det finns inte som någonting diffust någonstans i världen där vi egentligen inte riktigt vet var. Utan allting som vi gör på nätet med de här molntjänsterna som vi pratar om. Facebook är en molntjänst. Hotmail var en molntjänst som de kanske är en av de allra första som flera av oss kom i kontakt med. Det är en molntjänst. Instagram, Dropbox för att lagra information, Google sökmotor är en molntjänst, men också alla Googles andra tjänster är molntjänster. Molntjänsterna finns överallt, hela tiden, på servrar, någonstans i världen. När ni använder Facebook, inte helt osannolikt uppe i Luleå, där Facebook har byggt upp en jättestor serverhall, därför att det är ett billigt sätt att kyla ner de här stora datorerna på. Använder vi andra typer av tjänster så hamnar ofta informationen någon annanstans. Vi vet inte riktigt vad. Och det gör att det känns diffust och konstigt. Men det är så här konkret det faktiskt är. Många av de här molntjänsterna kan upplevas nästan som någonting magiskt. De hjälper oss att göra saker väldigt snabbt, väldigt effektivt. De hittar information åt oss fort. Gör det enkelt för oss att kommunicera med andra människor. På ett nästan lite magiskt sätt. Det fungerar för det mesta otroligt väl. Och vi kan göra saker som vi inte riktigt kunde göra för ett antal år sedan bara. Men det finns ingen magi inblandad här. Och det här är jätteviktigt ur de här integritetsaspekterna som vi kommer komma till. Allting på alltså en molntjänst som vi använder i vår webbläsare, den är ett datorprogram. Det är bara det att det här datorprogrammet kör inte på våran egen dator. Utan det finns på de här servrarna någonstans runt om i världen. Och sen visas det i form av en webbsida i våran webbläsare. Eller i form av en app i våran mobiltelefon. Men det är programkod. Och det som kännetecknar programkod, det är programkod E. Det är att det är instruktioner till en dator. Datorer är inte magiska. De följer naturlagar, men det finns inga naturlagar som säger vad de ska göra. Utan det är instruktionerna som en annan människa ger till dem. Och det innebär att det också är människor som bestämmer hur den här informationen som samlas in om oss ska användas. För det är den andra viktiga tekniktrenden som är värd att prata om här. Det som kallas för big data, dataanalys, machine learning, maskininlärning, artificiell intelligens. Allt det här samlar jag här under begreppet big data. Som egentligen är två olika ben. Dels är det de här stora datavolymerna. Men de är inte intressanta i sig. Utan för att de ska bli till någon nytta så måste vi också ha verktyg, datorprogram som bearbetar den här datan. Och skapa någonting nyttigt med den. Och det här är
ett angreppssätt, ett nytt sätt att analysera data som går att tillämpa i otroligt många fall. Och på olika sätt. Jag har nyligen skrivit artiklar om hur big data-verktyg används för att hitta rätt diagnos till personer, eller rätt behandling till personer med väldigt sällsynta diagnoser inom sjukvården. Eller där medicinsk forskning bedrivs på helt nya sätt därför att man med big data-verktyg kan hantera hela mänskliga genomet på en gång. Det är liksom ett sätt att använda det här. Men också, kanske inte riktigt i den stora skalan, men samma principer används i stor utsträckning för de här molntjänsterna som vi pratar om. Och det här får konsekvenser inte bara utifrån de aspekterna som till exempel har diskuterats senaste veckan här med personanpassningen på Facebook. Vilket är en funktion som sker med hjälp av algoritmer och data om oss. Utan det finns andra aspekter utav det här, andra konsekvenser utav de här verktygen. Och en sån sak är att det är väldigt svårt att anonymisera information idag. Jag kommer komma till det om en liten stund, men många företag säger att vi samlar inte in personlig information. Den informationen som vi samlar in går inte att koppla till en specifik individ. Men där finns det en hel del forskning som visar på att i tillräckligt stora datamängder så blir alla utav oss unika ändå. Så det innebär att även om man inte i en lista där man kan se att användare X har sökt, använt de här sökorden och de här sökorden och de här sökorden, så vet man inte vem användare X är. Men när man vet tillräckligt mycket om vad användare X har gjort för sökningar, så kommer man i den datavolymen hitta tillräckligt mycket som särskiljer mig från min fru. Och det här är någonting som big data-verktyg gör möjligt. Men de här big data-verktygen, de måste alltså ha någonting att jobba med. Och det de jobbar med är den informationen som vi lämnar ifrån oss. Marcus pratar om sidoinformation i sin föreläsning. Och jag kommer prata om det som metadata, men först ska jag prata om det som är data. Och det är de sakerna som vi är medvetna om att vi lämnar ifrån oss när vi använder de här molntjänsterna. Det kan vara bilden vi laddar upp till Instagram. Det är uppenbart att vi lämnar ifrån oss den bilden. Det kan vara statusuppdateringen som vi skriver när vi gör en statusuppdatering på Facebook. Det är också uppenbart att det här lämnar vi ifrån oss till en molntjänst. När vi använder Google Drive, att vi skapar ett dokument där, då är det också uppenbart att vi lämnar ifrån oss det här. Vad som kanske inte är riktigt lika uppenbart, det är att när vi gör en sökning på en sökmotor, då är det också information som vi lämnar ifrån oss om oss själva som lagras och används på olika sätt. Dels utav sökmotorföretaget, men också utav andra. Eller det finns åtminstone möjligheter att använda de här sökningarna, sökhistoriken på andra sätt, som vi också kommer till alldeles strax när vi kommer in på exemplen. Men det är den här datan som vi aktivt lämnar ifrån oss. Men sen finns då sidoinformationen, metadatan, som är data om data. När vi laddar upp en bild till Facebook eller till Instagram så kan den vara taggad med GPS-information från mobiltelefonen. Det är inte säkert att vi tänker på det. När ni surfar från era datorer och använder en karttjänst, som till exempel visar restauranger i närheten eller som gör det möjligt att planera en resa från punkt A till punkt B. När ni surfar in till en sån webbplats i er dator så startar ofta den kartvyn ungefär där ni befinner er just nu. Och inte ett slumpvis plats, London eller San Francisco eller någon annanstans. Utan även om ni sitter i Vänersborg, som där jag bor, så kommer den här kartvyn utgå ungefär från Vänersborg. Eller hur? Hur kan den göra det? Det kan den göra därför att alla prylarna som ansluter till nätet, de har en IP-adress, en sifferkombination, som blir den datorns eller den mobiltelefonens eller den surfplatsens unika identitet på nätet, som gör att den överhuvudtaget kan kommunicera med andra tjänster på nätet. Men den här informationen, den här IP-adressen, innehåller också
en information om var någonstans i världen. IP-adresserna har en koppling till den fysiska världen. Var någonstans i världen en viss IP-adress hör hemma finns det stora databaser som visar. Och den här informationen kan då de här karttjänsterna utnyttja för att inte chansa på att jag befinner mig kanske i Stockholm för att där bor de flesta i Sverige. Så att är det någon som verkar komma in till en svensk sida så visar vi Stockholm. Utan de kan konstatera att med stor sannolikhet så befinner sig Anders i Vänersborg just nu. Därför utgår vi från Vänersborg. När vi surfar från webbplats till webbplats så med hjälp av cookies så samlas det information om vilka sidor vi använder. Finns det knappar, like-knappar från Facebook till exempel på de här sidorna så får dessutom Facebook en signal om vilka sidor vi har besökt. Vilket går att använda för att då den här personanpassningen som sker på Facebook. Och det här har bland annat forskare konstaterat att det är ett problem, de hade tittat på det i Storbritannien på sjukvårdsupplysningssajter från myndigheter som hade lagt in dela-knappar från Facebook på sina sjukdomssidor. För att det var väl en bra idé, tänkte de, att besökare som har läst om en sjukdom i något syfte och tycker att andra behöver också läsa om den här sjukdomen. Då fanns det ett enkelt sätt för dem att dela med sig utav det på Facebook genom att bara klicka på dela-knappen. Men det innebar också att i den informationen som Facebook fick in så kunde man se vilka sjukdomar Anders Thoresson var intresserad utav. Nu är det ingen som sitter och tittar på det här, men det är information som ändå finns hos Facebook. Våra webbläsare är faktiskt så unika så att de har ett fingeravtryck som skiljer sig åt så att nästan varje webbläsare är unik. Och det är ett fingeravtryck som består av vilken typ av dator jag använder, vilket operativsystem, vilken version, vilken webbläsare, vilken version av den webbläsaren, vilka tillägg. Och när man lägger ihop allt det här som är information som webbläsaren presenterar sig med när man surfar in på en webbplats, då är det information som är nästan alltid helt unik. Det finns ingen annan människa på jorden än jag som har ett webbläsaravtryck som mitt. Och det här är inte någonting som är så lätt att göra någonting åt. Så det var lite kort om vad molnet är, vad programkod är, de här analysmöjligheterna som finns och vilka spår vi lämnar efter oss som de här algoritmerna, de här dataprogrammen kan använda på olika sätt. Nu ska vi titta på ett antal exempel på hur sajter och molntjänster idag använder de här möjligheterna för att göra nätet bättre för oss eller för att inkräkta på vår integritet. Och här kan ni också ha med er det här som Marcus pratade om, att integritet är inte digitalt. Det är inte någonting som man alltid har eller inte har, utan det här varierar beroende på sammanhang. Och kanske också vad vi själva är beredda att försaka i utbyte mot något annat. Så att de här exemplen som kommer nu är inte nödvändigtvis bra eller dåliga exempel allihop. Vissa av dem kan jag tycka är lutar tydligt åt det ena eller andra hållet. Men många av dem har verkligen två sidor av samma mynt som inte är lätta att ha en åsikt om. Det första är personanpassning. Och jag är jätteglad för att äntligen kunna ha med en bild på min farfars fiskebåt i en presentation om molnet. Det är så här att personanpassning har ju varit uppe på frågan ganska rejält nu efter presidentvalet i USA. Jag kommer inte hoppa ner i den diskussionen om fake-artiklar och huruvida Facebook har påverkat det amerikanska presidentvalet eller inte. Utan det är ju en diskussion som pågår där vi kanske får ett svar så småningom. Utan jag tänker prata om saker som är belagt. Och det är därför en bild på mig som nybliven pappa dyker upp här. Hur många av er har någon gång tyckt att nyblivna småbarnsföräldrar lägger upp alldeles för mycket bilder på Facebook? Det är några stycken som tycker det. Ni har fel allihop. Småbarnsföräldrar lägger inte upp för mycket bilder på Facebook. Det här är belagt utav forskare på Microsoft. Som fick tillgång till ett antal nyblivna föräldrars Facebookflöden för 2-3 år sedan. Och tittade på hur de faktiskt använde sociala medier.
Och det visar sig att en nybliven småbarnsförälder använder sociala medier mindre än vad de gjorde innan de blev föräldrar. Under månaderna direkt efter förlossningen. Kanske inte jätteöverraskande, för man har inte riktigt tid med det. Och man la inte upp så himla många bilder på sitt nyfödda barn heller. Men upplevelsen av att det är mycket bilder på barn, den har ni rätt i. Därför det som händer är givetvis att en eller två vänner till den här nyblivna föräldern får se lilla söta Ebba och trycker på en tumme upp och skriver en kommentar. Vilket blir en signal till Facebook i det här fallet om att det här är ju ett material som är intressant. Och då blir det fler som får se det. Så att här kommer liksom hela den här personanpassningen in. Facebook vill hela tiden hitta ett material som vi är intresserade av, som vi tycker om att interagera med, för att vi ska stanna kvar på Facebook så mycket som möjligt. Det ligger i hela deras affärsidé. Så att den här upplevelsen av att det är mycket bebisbilder på Facebook, den är rätt. Men de är inte så många, utan det är Facebooks algoritmer. Koden som programmerarna på Facebook har skapat, som ger er den känslan. Så att det inte är era nyblivna föräldrar i bekantskapskretsen som ni ska vara irriterade på, utan det är programmerarna hos Facebook som prioriterar upp de här bilderna om ni ska rikta en frustration åt något håll när det gäller det här. Men det är ju så här vi vill att internet ska fungera. Jag tycker att det är jättebra att Facebook ser till att jag får se bilder på mina kompisars nyfödda barn. Jag tycker att det är jättebra att Amazon har en känsla för vilken typ av litteratur det är som jag är intresserad av och föreslår fler böcker utav den typen. Jag tycker att det är jättebra att Google anpassar sökresultaten. Så när jag gör en research inför en artikel som jag ska skriva, att jag snabbare hittar den informationen som jag faktiskt är intresserad av. Att Netflix har en känsla för vilken typ utav underhållning som jag vill ha. Ja, det är inte ett problem i sig, tycker jag. Dessutom så är det så här att alternativet här till en personanpassning, det skulle ju på något sätt vara att vi inte har ett personanpassat nät överhuvudtaget. Och då sitter vi i samma bubbla allihop. Och frågan är om det är bättre med tanke på liksom hur sällan vi klickar oss vidare till sidan 2 i sökresultatet på Google, till exempel. Så att Utan då skulle vi alla få samma 10 länkar att välja på, och så skulle vi vara nöjda med det när vi söker på de här sakerna. Kopplat till det här så var Marcus också inne på att integritet handlar inte bara om vad andra får reda på om mig. Utan det handlar också om att kunna kontrollera bilden av mig själv och välja vad det är jag sänder ut. Och det är däremot någonting som de sociala medierna definitivt kan bli bättre på. En annan forskningsinsats som har tittat på i hur stor utsträckning lyckas faktiskt folk publicera material på Facebook på det sättet som de har tänkt sig att det ska göras. Alltså, är det de personerna som jag har tänkt mig ska få se det jag lägger upp på Facebook som faktiskt får se det? Och i den studien som jag refererar till nu så var det så att 37% utav de statusuppdateringar och bilder som de personerna som ingick i underlaget hade laddat upp på Facebook hade också den typen av integritetsinställningar som de faktiskt hade tänkt sig. En ganska stor andel utav de bilderna som laddades upp, som de hade trott bara kunde ses utav ett litet urval utav människor, var istället uppladdade så att vem som helst i hela världen kunde se dem. Det var inte bara det att de var uppladdade så att hela vänskapskretsen såg dem, utan så att de var helt offentligt publicerade överhuvudtaget. Så att här finns det definitivt någonting att fundera på och jobba med. Både som användare, att faktiskt sätta sig in i hur fungerar de här funktionerna. Vilka funktioner finns till mitt förfogande överhuvudtaget. För det tror jag också att vi är ganska dåliga på. Att utforska de här tjänsternas olika inställningsmöjligheter. För att kunna hantera informationen som vi har på dem på det sätt som vi har tänkt. Men också från de här tjänsternas sida att göra de här inställningsmöjligheterna lättbegripliga och enkla.
Hur många här inne använder en Mac? Ni är förlorare i det här läget. Det finns en amerikansk resesajt, jag tror den är amerikansk, som heter Orbitz. Och de har kommit på att Mac-användare är benägna att betala mer för en hotellnatt än vad personer som har andra datorer är. Och resultatet här är givetvis då att en webbplats är inte någonting som man bygger en gång och sen är den färdigbyggd. Utan en webbplats skapas varje gång någon surfar in på den, så byggs den ihop utav olika beståndsdelar. Och kan man då ta reda på, vilket vi konstaterade förut med hjälp av de här webbläsaravtrycken, att ja, men här kommer den Mac-användare. Och om man vet att Mac-användarna är benägna att betala mer för en hotellnatt, hur gör man då? Man höjer priserna när det är en Mac-användare som surfar in. Och det här är liksom metoder som används på många olika sätt. Den här kopplingen till den fysiska världen, att man utifrån en IP-adress kan se ungefär var en person befinner sig. Det har amerikanska butikskedjor använt det, för att då kan de kontrollera att okay, Anders, han befinner sig i Vänersborg. I närområdet där har inte han några fysiska butiker som säljer de varorna som vi säljer. Då kan vi höja priset lite grann. Men om han bor nära butiker som är konkurrenter till oss, då sänker vi priset. Det finns försäkringsbolag som har börjat använda den här typen av metoder för att anpassa vilka typ av försäkringserbjudande man har beroende på vad man gissar sig till om besökaren. Och i vissa fall handlar det då givetvis om att man vill ha vissa personer som försäkringstagare. I andra fall handlar det om att amen, det här är en person där vi kan tänka att försäkringsrisken är lite för hög. Den personen vill vi inte ha som försäkringstagare. Och då anpassar man webbsidan på ett sätt som förhoppningsvis ska få honom eller henne att välja ett annat försäkringsbolag istället. Så att specialpris för dig är någonting som förekommer och antagligen kommer förekomma allt mer i takt med att de här möjligheterna kommer. Annonser på nätet som följer efter den har ni alla upplevt. Man surfar in på en webbplats, tittar på en vara och sen blir man inte av med annonser för den varan. Det kallas för retargeting. Som är en annonsprincip där man tar reda på ungefär vad är den här användaren intresserad av. Och sen ser man till att visa annonser för den varan eller den webbutiken om och om igen. Aftonbladet och Knorr skröt hösten 2014. Hävdade de att de var först i världen med fysisk retargeting. Vad är då det? Jo, att man ställer ut en food truck på stan i Stockholm. Och delar ut gratis smakprover på Knorrs soppa. Folk stannar till, får sig ett smakprov. Vad de inte vet om, för det talar inte Aftonbladet och Knorr om, är att i den här food trucken så finns det också en liten Bluetooth-sändare. Som kommunicerar med mobiltelefonen hos de som stannar till. Och kollar ifall Aftonbladets app finns installerad där. Och gör den det så kan man alltså skapa en post i en databas som talar om att Anders mobiltelefon har varit och provsmakat Knorrs soppor. Och sen, några dagar senare, så skickar man ut i Aftonbladets app en kupong, en virtuell kupong. På att jag kan gå till en valfri butik och hämta ut ett smakprov till. Så det faktum att jag stannade där kunde Aftonbladet samla in. De hävdar att det inte var några personliga uppgifter som samlades in. Men som jag redan har sagt, så med de här big data-verktygen som kommer nu. Och när man hämtar in data från olika ställen. Så är det inte så himla enkelt som folk vill göra gällande att avgöra vad är personlig information och vad är information som vi inte kan koppla till någon som individ. Ni kanske har sett att det kom en nyhet i slutet på förra veckan om tunnelbanan i London. Det var rubriker åtminstone i några tidningar om det.
att de ska börja samla in information om hur tunnelbaneresenärer rör sig i tunnelbanan. Idag så har man ju ungefär som här i Stockholm så här RFID-kort som man klappar på spärrarna när man går in. Och då får de en signal om hur många passerar in med en viss spärr och var går de personerna ut igen någonstans. Men mobiltelefonerna, om de har det trådlösa nätverket påkopplat, så ligger de hela tiden och frågar efter ett trådlöst nätverk att koppla upp sig mot. Och när de skickar ut de frågorna, då finns det med en liten textsträng, siffror och bokstavskombination, som är unik för just den mobiltelefonen. Som gör det möjligt att spåra hur en specifik mobiltelefon rör sig i tunnelbanenätet. Så nu har tunnelbanan i London fått under en 4 veckors period tillstånd att åtminstone göra ett försök med att sätta upp massvis med sådana här sändare längst med några av tunnelbanelinjerna för att spåra exakt hur personer rör sig i tunnelbanenätet. Då inte bara vart de går i och vart de kommer ut, utan hur de rör sig, vilka vägar tar de, var byter de och så vidare. Återigen så hävdas det att det här är inte personlig information. Datainspektionen här i Sverige har gjort helt annorlunda bedömning. I Västerås så gjorde man för något år sedan ett liknande projekt där man satte upp motsvarande insamlingsutrustning i stadskärnan i Västerås. Tanken var att kommunens stadsplanerare skulle kunna använda information om hur rör sig folk i stan för att kunna planera vägar och gator, antar jag. Men där kunde då Datainspektionen konstatera att den här textsträngen som är bokstäver och siffror, den är inte så pass unik så att det inte skulle vara möjligt att koppla den till en individ på ett eller annat sätt. Och det här är ju någonting som vi ser mer och mer. Hela hypen kring det som kallas för Internet of Things, prylarnas internet, med uppkopplade vågar, med aktivitetsmätare, med smarta lampor i hemmet, eller som i det här fallet, det smarta madrassöverdraget 8. Som bland annat samlar in information om hur man sover, hur dags man går och lägger sig, hur mycket djupsömn och hur mycket lätt sömn man har under natten. Om det är någon av er som tänker köpa sånt här, så har de ett integritetsläge så att om man använder sängen någonting annat än att sova i den, så lovar de att de använder inte den informationen på något sätt. Men den andra informationen om hur ni sover och när ni går och lägger er i sängen, om man läser integritetsvillkoren för den här tjänsten, den här produkten, då har de enligt användarvillkoren rätt att sälja den informationen vidare till annonsbolag. Som alltså i sin tur då kan välja att visa annonser för er baserat på hur bra ni sover på natten. Eller på hur dags ni går och lägger eller hur dags ni går upp. Eller vilken information som kopplat till sömn kan vara intressant för den produkten eller den tjänsten som de säljer. Vid Colorado University finns det en professor i juridik som heter Scott R. Peppet. Som har tittat på just integritetsvillkoren kring de här uppkopplade prylarna. Och han konstaterar att det finns ett problem här. Därför att dels är det många av de här Internet of Things-konsumentprylarna som när man köper dem i en butik så finns det inte några integritetsvillkor med överhuvudtaget. De finns på nätet. Och det kan väl kanske vara okej, det här är ändå prylar som ska användas ihop med nätet. Man ska koppla in dem i datorn för att kunna komma igång med dem och så vidare. Men det finns inte ens i många fall en hänvisning till att det finns ett integritetsvillkor att läsa. Man undanhåller kunden kunskap om att det här är inte bara en tjänst som finns på din arm eller under dina fötter när du vägrar eller i din säng när du sover eller har sex. Utan vi samlar också in data som vi kanske kan tycka är intressant att använda på olika sätt. Och när man läser de här användarvillkoren, för de finns ju, för det måste de göra. Då framgår det inte ens då särskilt tydligt. De är väldigt, enligt Scott Peppet, då, väldigt otydligt formulerade. Det finns väldigt luddiga begrepp om vad personlig information är.
Det fanns för några år sedan en app till Android-telefoner som hette Brightest Flashlight Free. Om det ringer en klocka hos någon av er och ni har den, då ska ni veta att den appen, varje gång ni använder den, så skickar den också information till utvecklarna om var någonstans ni befinner er. Och så säljs den informationen vidare till annonsnätverk också. Det här fick den här apputvecklaren rätt rejält på fingrarna med. De hade fått ett par tiotals miljoner användare. Och de hade inte ens talat om att de samlade in den här informationen. Och de började samla in informationen innan användarna ens hade hunnit välja om de ville acceptera eller inte acceptera användarvillkoret som faktiskt visades. Så att det finns många bolag som faktiskt slirar ganska rejält på de här sakerna. Och det behöver man ha med sig. Vi var inne på sök. Och det faktum att vi söker på någonting säger någonting om vad vi tänker på, vad vi är intresserade av, vad vi är rädda för, vad vi hoppas på, vad vi har för reseplaner, allting sånt här. Och det här är information som också kan vara oerhört nyttig. Det kan vara integritetskränkande för en enskild individen kanske om de här sökningarna används. Men det kan vara till stor nytta för oss allihop. Två forskningsprojekt som är kopplade till Microsoft visar att man i det första fallet kunde hitta hur två mediciner interagerade med varandra när de togs samtidigt och gav en biverkning i form av skyhögt blodsockervärde. Därför att när man tittade på sökningar som gjordes på Bing, Microsofts sökmotor, då kunde man se att de här två preparatens namn, en antidepressant och ett preparat för att sänka kolesterolvärden, de gjordes ganska ofta ihop med de här symptomen på höjt blodsockervärde. Men när man tittade på sökningar som gjordes bara på respektive preparat, då fanns inte de här symptomen med. Så genom att titta på de här stora datamängderna, inte bara titta på vad en enskild användare söker på, utan titta på stora mängder, då kan den här sökhistoriken faktiskt vara till glädje för oss allihop. I somras var det några cancerforskare som kunde konstatera att om man cancer i bukspottkörteln är en cancerform som upptäcks väldigt sent och därför har väldigt dålig prognos. Men här finns det också stora indikationer på att man börjar söka på diffusa symptom som är kopplade till den här sjukdomen långt innan det att man har kommit på tanken att söka sin läkare för att prata om de här sakerna. Så att, jag vet inte, men kan man tänka sig att det kommer i framtiden dyka upp liksom varningar när vi gör våra sökningar? Ja, men du har sökt på de här sakerna. Du kanske borde prata med en läkare om det här. Och du har sökt på de här sakerna. Du borde nog göra så här. Därför att det går att säga så mycket på aggregerad nivå om vad en sökning kan vara en indikation på. Jag tycker det är jättespännande. Men som sagt, sen har vi då liksom det här att det utifrån den här sökinformationen också går att säga saker och ting om enskilda individer. 2006 var America Online, AOL, fortfarande en stor internetoperatör i USA. De hade en egen sökmotor och de tyckte att de ville hjälpa forskarsamhället. Så att de släppte en stor datamassa med internetsökningar som deras användare hade gjort fri. Det var under en 3-månadersperiod 20 miljoner sökord som 650 000 av deras användare hade knappat in på nätet. De insåg givetvis att det här är ju liksom känsliga saker. Så att de kopplade inte några namn till de här sakerna. Men samtidigt för att det här skulle vara någon glädje för forskarna så behövde de ju kunna se vad finns det för samband mellan hur folk söker. Så att istället för namn så var varje sökning kopplat till en sifferkombination. Vilken användare det var som hade gjort den här sökningen. Och New York Times, de kunde konstatera att användare 44 17 749, det var 62-åriga Thelma Arnold. Och det kunde de göra genom att titta. Hon hade gjort sökningar som hade med släktforskning på sitt efternamn att göra. Hon har gjort sökningar som antyder ungefär var i USA hon bodde. Hon har gjort sökningar som hon hade sökt efter singelmän i 60-årsåldern. Och ytterligare någon sak till som till slut var tillräckligt med information så att man skulle kunna triangulera
vem det var som hade gjort de här sökningarna. Och utifrån det då sen kunna sätta sig och titta igenom den här stora datamassan och se men vilka andra sökningar har 44 17 749 faktiskt gjort. Så att hur ska man hantera det här? Liksom det intrånget i den personliga integriteten som våra sökningar gör möjliga å ena sidan. Och den här användarnyttan på populationsnivå för oss alla här inne. Om vi med hjälp av sökningarna kan få reda på att ja, men vi kanske borde låta en läkare kolla upp vilka mediciner vi faktiskt har. Så vi slipper de här problemen med förhöjda blodsockervärden. Jag tycker inte att det är en lätt balansgång att göra. All data is credit data, sa Douglas Merrill för ett par år sedan i ett TED-talk. Douglas Merrill har grundat ett bolag som heter Zest Finance. Som är ett finansbolag som har tagit ett annat grepp på det här med kreditprövning. Om man backar tillbaka riktigt långt i tiden och funderar på vad kredit egentligen är. Vad en kreditgivare och en kredittagare var. Så var det handlaren i den lilla byn som kände alla sina kunder och visste vilka personer som kunde få handla på krita och vissa personer som man skulle kräva på kontantbetalning därför att de betalar aldrig tillbaka sina skulder. Då var det här med kreditgivning inte särskilt komplicerat. Sen växte det sociala avståndet mellan kreditgivare och kredittagare och det gick inte att ha den personliga kollen på vilka man kunde lita på och vilka man inte kunde lita på. Lösningen på det var kreditupplysningsföretagen. I Sverige idag så använder de den taxerade inkomsten från Skatteverket, offentlig uppgift, anmärkningar hos Kronofogden, offentlig uppgift. Och sen får vi en kopia på den kreditupplysningen som ett telefonbolag eller någon annan har tagit på oss när vi vill bli kunder hos dem. Så är vi vana vid att det fungerar. Det är ett ganska stort antal bolag runt om i världen och även här i Sverige har kommit på att ja, men det finns ju andra sätt att avgöra om en person är kreditvärdig eller inte. Det finns bolag som tittar på hur man använder sociala medier. Vilka man har i sin bekantskapskrets. Vilken typ av bilder, vilken typ av uppdateringar man gör där, till exempel, kan säga väldigt mycket om vilken kreditvärdighet man faktiskt har. Vad är den spontana känslan inför det? Att få en kreditprövning baserad på hur ni twittrar. I USA så finns det ungefär 15% av befolkningen som står utanför möjligheten att ta ett traditionellt lån. Därför att de dokumenten som behövs om dem för att kunna göra en traditionell kreditprövning saknas. Det innebär att den marknad som de är utlämnade till för att kunna ta ett lån, det är de bolagen som tar ockerränta. Därför att de kan inte avgöra, de har en klump på 15% utav Amerikas befolkning. Där å ena sidan givetvis finns de som är totalt omöjliga på att betala tillbaka sina skulder. Men sen finns det faktiskt de som också skulle ha möjlighet att göra det. Men det går inte att säga för att vi har ingen data om de här personerna. Men om man med hjälp av andra saker, om man utifrån hur de använder internet kan säga någonting om deras kreditvärdighet. Så att man kan flytta ett antal individer närmare schysstare ränte- och amorteringsvillkor. Är det bra eller dåligt? Är det enkla eller svåra frågor? I USA så finns det ett begrepp som heter redlining. Och det här är en karta som visar vad redlining handlar om. Det här var kartor som satt på kontoren, på väggarna i bankkontor. Där man hade dratt linjer, färgat områden, var någonstans man skulle näka banklån. Och var någonstans man skulle försöka få kunder. Utifrån demografi, enbart. Vart man bodde avgjorde helt och hållet om man var kreditvärdig eller inte. Bodde man på fel ställe så var det kört. Det här förbjöds. Därför att man kom fram till att det här är en diskrimineringsgrund som vi inte tycker är okej. Andra diskrimineringsgrunder är kön och sexuell läggning och så vidare. Det är heller inte okej att basera affärsrelationer på.
Men det som bland annat Vita huset i en rapport som heter Big Data, Seizing Opportunities and Preserving Values som kom för 2 år sedan varnar för är det som kallas för weblining istället. Och weblining är helt enkelt en nätets motsvarighet till de här kartsträcken. Där man utifrån data som samlas in om oss när vi använder nätet hittar omvägar för att näka eller godkänna ett banklån till exempel. Jag vet inte vilket kön du har, eller rättare sagt, jag får inte lov att basera mitt beslut på det. Men om jag vet att tjejer oftare lyssnar på den här artisten, är det förbjudet att näka någon ett banklån för att hon lyssnar på artisten X? Det är möjligt med det här. Och det är någonting som diskuteras. Det finns många olika aspekter av molntjänster och integritet. Det här är en som får det att krulla med sig på liksom armarna på mig. 2015, Barnens rätt i samhället, BRIS, har en chatt med kuratorer på sin webbplats. Utmärkt. Ungdomarna använder nätet. Det är klart att BRIS ska finnas där ungdomarna är. Problemet är att de har glömt kryptera sajten. Det här skrev Dagens Nyheter om i februari förra året. Och konsekvensen av det här, att den inte är krypterad, det innebär alltså att den tonåringen som sitter uppe på sitt rum och chattar med kuratorn på BRIS och har en datakunnig mamma som sitter i soffan och är uppkopplad till samma trådlösa nätverk kan läsa hela chatttrafiken i realtid. BRIS stängde ner och fixade felet på 2 dagar. Men det här väcker ju frågor dels om beställa kompetens. Att liksom inte fundera på de här aspekterna. Men det väcker också frågor om använda kompetens. Ni vet att när ni ska använda ert kreditkort på nätet, då ska ni kolla efter att det finns ett hänglås uppe i webbläsarfältet, eller hur? Och gör det inte det så hoppas jag att ni inte knappar in ert kreditkort. Men vem talar om för en 13- eller 14-åring vad kryptering är? Och hur man kan konstatera att den trafiken som jag har med den här molntjänsten är krypterad eller okrypterad. Och hur jag ska tänka om den inte är krypterad. Vad kan jag då skriva till den här kuratorn? Vi är jätteduktiga på att använda molntjänster. Vi är också jätteduktiga på att återvinna saker. Sluta återvinna lösenord. Därför att det är också en väg in till den här integritets, de här uppgifterna som vi inte vill lämna ifrån oss. Att andra kan ta reda på mitt lösenord och ta sig in där. Går ni in på My, om ni har ett Google-konto och går in på myactivity.google.com så hamnar ni på en sida där all er sökhistorik som Google har registrerat om er finns att bara läsa igenom. Om inte det är en anledning så god som någon att se till att ert lösenord till Google är unikt och inte finns någon annanstans. Och kanske till och med aktivera det som kallas för tvåfaktorsautentisering. Som innebär att ni måste ha både ett lösenord och en engångskod för att logga in där. Så vet jag inte om jag kan övertyga er med något bättre anledning. Marcus var inne på det här. Jag har pratat om det kommersiella näringslivet, men vi får inte glömma bort den övervakningen och datainsamlingen som myndigheter gör också. I Storbritannien klubbades en ny lag i förra veckan som bland annat kräver att alla internetoperatörer ska spara all webbhistorik, som surfhistorik som deras användare gör under 1 år framåt i tiden, hela tiden. Så det här är också någonting som vi måste prata om ganska mycket. För att det får konsekvenser. PEN America som organiserar journalister och författare gjorde för några år sedan en enkät bland sina medlemmar som konstaterar att det blir liksom, återigen den här integritetsaspekten, att faktiskt få tänka fritt och tänka själv begränsas av det här. Därför att man avstår från att göra vissa typer av sökningar. Man avstår från att skriva vissa typer av artiklar eller böcker. Därför att man vill inte hamna i NSA:s nät. Data is the new oil, sa Clive Hamby 2006. Han jobbade på brittiska butikskedjan Tesco och var den som faktiskt började med sådana här kundlojalitetsprogram som använder den här typen av data. Och den här handeln med data pågår hela tiden nu. Vilka vi är, hur gamla vi är, vad vi har för
finansiella tillgångar, teknikintresse, inköpsvanor, tobaksvanor, musik och filmsmak. Så vad får det här för konsekvenser för oss? Vi måste vara, tack Kristina för bilden, vi måste vara medvetna om det vi gör. Därför att det här händer. Och det kan användas i så otroligt många olika syften. En del bra, en del dåligt. Men det krävs en digital allmänbildning, en förståelse för att det här pågår hela tiden. Vilket till exempel BRIS-exemplet visar på. Vi kan läsa användarvillkoren och vi kan kräva utav våra leverantörer att de användarvillkoren faktiskt ska vara begripliga. Så att vi kan, själva kan ta ställning till ifall det här är en tjänst som vi vill använda eller inte. Och sen källkritik. Inte bara de här klassiska källkritikfrågorna då, om vem säger vad och varför. Utan också till viss del en källkritik gentemot sajterna i sig. Varför får just jag se den här informationen? Eller vad gör den här sajten med den datan som har samlats in om mig? Och för att ni ska kunna vara lite källkritiska så finns det på den översta länken en referensförteckning till väldigt mycket av de forskningsrapporterna så som jag har pratat om. Och på den andra länken så finns den podden som Kristina så vänligt talade om i början. Fantastisk, verkligen. Tack så mycket!